Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Rapid Online öppnar bra längd utifrån, 5 per UBU. 5 per UBU till ledningen för 3 Rapid Online, 1 Damien Hanover följer som tredje på innerspår. Selante som första i andra. 6 Ornello återfinner vi i tredje för Mark Elias. Från tillägget först ut, nummer 9 Ingo. 5 per UBU, 6 Ornello på utsidan, 9 Ingo som andra häst i andra spår. Tredje ut, 7 Kenry. Femte invändigt för 4K och kass samtidigt som Ornello är på väg att ta över ledningen. Får du på utsidan direkt nummer 9 Ingo. Och nu körs det ordentligt mellan Jägersro, kuskarna Elias och Eriksson. Första 500 meterna gick på 1.12 och nej, det gick inte alls. Det gick på 15 och 6 för Ornello stod på start. Ingo finns nu i rygg på ledaren. Som första häst i andra spåret nummer 7 Kennedy. Andra utvändigt för 11 Vikens High Yield. Tredje utvändigt 10 Infinitus. Fältet avslutas på innerspåret av 8 Global Takeover. 6 Ornello leder med Ingo i ryggen. Tredje invändigt för 5 Peru Bu. Vi passerar varvet på en 14,2. Kennedy först i andra spår där bakom. 11 Vikens High Yield. Tredje utvändigt 10 Infinitus. Fjärde utvändigt 8 Global Takeover. Selantis avslutar på innerspåret bakom 4 Keokas. 850 meter kvar till mål. Mark Elias med 6 Ornello i ledningen. 9 Ingo finns i rygg på ledaren. Kennedy drar tåget i andra spår. Det bakom nummer 11 Vikens High Yield. I dennes rygg är Infinitus. 650 meter kvar till mål för 6 Ornello. Med Kennedy på utsidan, Ingo i ryggen. När kommer Berg med Vikens High Yield samtidigt som 1500 meter? Gick på en 14,5. Tredje invändigt för 5 Peru Bu. 500 meter kvar till mål. Då laddar Berg med 11 Vikens High Yield via tredje. Ornello, Kennedy på utsidan. Vikens High Yield via tredje spår. Ingo finns i rygg på ledaren. Mindre än 300 meter kvar till mål. Och nu går det fotkort folk. 6 Ornello. Kennedy kämpar på utsidan. Galopper för 6 Ornello. Rygg på ledaren finns 9 Ingo. Infinitus försöker det bakom. 11 Vikens High Yield. 7 Kennedy. 150 meter kvar till mål för 11 Vikens High Yield. 7 Kennedy försöker via stretchen 9 Ingo. 50 meter kvar till mål för Vikens High Yield. Diskvalificerad nummer 6 Ornello. Thank you.
Vikens High Yield vinner lopp nummer 9. 11, 9, 10 är resultatet. Vikens High Yield uppfödd av Mikael Fellbrand på Axvall. Ägare gör MFP Trading AB på Axvall. Robert Berg tränar och kör 13:e segern i den 44:e starten för denna sexåriga valack efter Love You. Undan Primadonna Tuna som är efter Viking Kronos. Preliminär segertid runt 1:12,7. Samtidigt som det fortsätter snöa här ikväll.